bortalaget. Leino i vänstra cirkeln, Larsson i den högra här. Larsson söker Leino, Leino gör sitt andra mål. Och ånyo så är det vattenflaskan i topp. Och ett nytt toppavslut från Leino som visar tidig offensiv försäsongsform. Han gjorde 5 mål på hela den förra säsongen, 2 av dessa i slutspelet.